2, 3, 4, 5. Nu är det din tur. 1, 2, 3, 4, 5. Ett. Nu är det din tur. 6. Ett. 2. 3. 4. 5. 6. Kan du skriva 339? 3, 300. 3, 330. 3, 333. 9, 339. Kan du räkna hur många bilar du ser? 60. 63. 0. Noll. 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 Åtta. 8. 8. 8.